Att älska din stad. Vi ser Jesus i skriften hur han gråter över staden. O, att du hade förstått sökningstiden då du var sökt av Gud, Fadern. I Sverige så är vi i en tid, vi ser enorma behov i våra städer. Vi ser enorma behov att kunna se hopp och liv och evangelium komma. Jag vill inbjuda dig att älska din stad där du är, tillsammans med andra kristna i just din stad, men också tillsammans med andra troende i hela Sverige. Förra året var det 400 kyrkor som var med i 100 städer. Det var många, många olika organisationer, och i år är det också 18 olika organisationer, 4 samfund som ställt sig bakom hur vi kan betjäna städerna tillsammans. Jag vill också tala till dig som pastor och ledare och präst. Tack för att du kliver in i den här visionen. Tack att du ställer dig tillsammans med andra ledare i din stad. Och hur vi i övriga Sverige kan be och vi kan stödja just eran stad den dagen. Vi har hört om hur församlingar har börjat komma samman både i evangelisation men också att be för sin stad regelbundet från förra året. Pastorer skriver in hur förändring har börjat kommit. Och ni vet att när vi börjar söka Herren först så får vi allt det andra. Men det står också att vi ska söka stadens bästa, be för den. För går det väl för den så går det väl också för er. Och ett av orden vi har fått är Lukas 12:32. Var inte rädd. Du lilla jord, er far i himlen har beslutat att ge er riket. Ett annat rike, ett Guds rike av frid, av rättfärdighet. Av den helige ande som kommer och slår undan det hopplösa. Och när vi börjar be, Bibeln säger be så ska ni få. Och när vi ber så får vi. Och när vi söker så finner vi. Och när vi bultar på dörren så öppnas dörren. Det här är så fantastiskt. Så jag vill uppmuntra dig att kliva in och sök din stads bästa under den här processen. Vi har sett liksom startkablar, hur det startas en process. I en stad så var det alla frikyrkor var med, men en annan kyrka från Svenska kyrkan var inte med. Och så klev de in också och såg hur evangelium började ta fart i den här staden. Man har gjort bönevandringar, man har gjort utomhussatsningar. Och vi skulle uppmuntra också, vi har Trygga familjer med i år, att vi skulle få göra satsningar för familjer och barn i varje stad. Så var med på de här mötena som vi har under våren. Pastors- och ledamöten, resursmöten, visionsmöten, böneledarträning och så vidare. Kom och var med och så kan vi dela hjärta tillsammans. Gud välsigne dig när du kliver in också i den här visionen, och vill du vara med och ge ekonomiskt så går det också jättebra. Jag heter Patrik Sandberg och jag hoppas vi ses på något av de här mötena. Tillsammans kan vi göra någonting för våra städer och för vårt folk. Tack att du är med.